Välkomna till ännu ett avsnitt av Derbo Ftiho, som idag fungerar som en uppföljare till det förra programmet där vi pratade om homosexualitet och hur assyrier ser på homosexualitet. En tittare hörde av sig och ville delta i en uppföljare. Tillsammans bestämde vi en tid och nu är han här. Han heter Josef Shaba. Vi säger välkommen till dig. Tack så mycket. Vi har även med oss Kara Hermes. Välkommen. Tack. Och Ilona Toma. Välkommen du också. Tack. Vi kan väl börja med Josef då, som vill bjuda upp lite till dans här. Varför skulle du säga, anser du för det första att homosexualitet är någonting fel? Let's dance. Först och främst vill jag säga att jag vill inte stämplas som någon hatare. För att jag hatar inte någon, varken homosexuella eller folk som har en annan religion, etnicitet eller någon sexuell läggning. Det jag ville prata om, som jag reagerade på, var att jag ville utgå från min egen tro, den kristna tron då. Att där både den gamla och det nya testamentet säger emot, alltså homosexualitet. Inte människan, men den sexuella läggningen, homosexualitet. Och det som jag vill berätta är att man ska inte hata någon, man ska inte hata människan. För att vi i vår tro, den kristna tron, vi ska älska människan och vi ska ta hand om varandra. Det som är grejen är att det pratades mycket om att kyrkan inte accepterar kanske homosexuella, att de vet inte hur de ska ta hand om dem. Och det är sant, för att kyrkan är inte kanske van vid frågor när det gäller homosexuella och lesbiska människor. Och egentligen kyrkans uppgift är ju att ta emot homosexuella, och ifall de behöver hjälp så ska kyrkan finnas där för att hjälpa dem. Kyrkan ska inte stänga sina dörrar för homosexuella människor. Men däremot så får inte kyrkan avvika från Bibelns lära, alltså den kristna läran, att homosexualitet inte är, missförstå mig rätt, att det inte är enligt Bibeln, enligt den kristna tron. Och det måste man stå fast för. Man kan inte ta in andra traditioner eller att utgå från Bibelns riktlinjer i en kyrka, som vissa andra kyrkor gör då. Och visst, man ska finnas där för homosexuella, man ska inte stänga ut dem. Kyrkan finns för alla människor, oavsett vart du kommer ifrån, vilken religion du tillhör. Men samtidigt ska man förmedla den kristna tron och ingenting annat. Och den kristna tron är ju det att egentligen homosexualitet inte är rätt, för att den går också emot skapelsetron, där att man tillverkar barn genom en man och en kvinna, inte genom två män och två kvinnor. Men anser du att det är fel? Du verkar vara ganska, eller väldigt religiös. Anser du att det är fel med homosexualitet? Jag anser att homosexualitet inte är rätt, att det är fel. Yes. Vad säger tjejerna om det? Ja, det finns väldigt mycket att säga om det. Nu är det så att vi har lite olika, vi utgår lite ifrån olika saker. Jag bygger inte min uppfattning och mina åsikter utifrån Bibeln. Och jag tycker att skapelseberättelsen är en myt, eller myt, det är en historia helt enkelt. Dessutom så tycker jag att det är väldigt enkelt att säga så står det i Bibeln, och man gör det väldigt enkelt för sig, för då behöver man inte själv tänka vad det innebär, vad man själv tycker, utan det är lite så här ett lat sätt liksom, bara säga ja, men det står så i Bibeln, det måste vara så, då Bibeln har rätt, allt annat är fel. Jag tycker det är en väldigt, ja. Är det en bekväm väg att gå liksom? Det är en väldigt bekväm väg att gå, att bara skylla allt på Bibeln. Dessutom ska man tala om, utgå ifrån Bibeln, så säger man till exempel också i första Korintierbrevet kapitel 13, rad 13, när man talar om tro, hopp och kärlek, och att störst av dem faktiskt är kärleken. Så man ställer då även kärleken högre än själva tron, och det gör man då i Bibeln. Man säger ju att det spelar ingen roll om man så kan flytta berg med ens tro. Om man inte har kärlek så är man ingenting värd. Så att jag tycker man ska komplicera lite mer, och om man nu ska liksom prata om Bibeln på det sättet. Ilona, kommentar?
Nej, jag håller med Kara här. Men det är också vanligt bland, alltså mycket vanligt bland assyriska folk att man kan fortsätta ha sin tro, men som Kara utgår från kärleken och även respektera andra människor. Vilket man gör då om man är för att vi är och ser likadana ut. Och att det även står i Bibeln att man ska älska sin nästa så som man själv vill bli älskad. Jag tycker inte riktigt man fullföljer det om man väljer att utesluta en grupp på grund av deras sexuella läggning. Josef, du får gärna bemöta det här om du vill. Det var ju som jag sa innan att vi ska älska alla människor. Och Kara tar ju den här versen ur sin kontext. Att älska, det innebär inte att du ska älska en annan kille så som du älskar en tjej, alltså i en sexuell läggning, utan älska din medmänniska så som du älskar dig själv. Ha respekt för alla människor. Det är det som den här versen betyder, det som Kara säger. Och samtidigt, självklart, vi ska älska homosexuella människor och vi ska respektera dem som alla andra. I Guds ögon, vi är alla lika mycket värda. Och vi ska alla hjälpa varandra och finnas där för varandra. Men samtidigt så är den kristna tron väldigt tydligt med vart det står. Den står i den homosexuella frågan. På grund av att det är inte bara en vers. Det står inte bara på ett ställe i Bibeln, utan det står på många ställen i Gamla testamentet som även bekräftas i Nya testamentet. Och en grej till det är att jag vill inte göra det här till en religionkunskap, men det är så att om man som kristen så utgår man ju från Bibeln. Hela kristendomen utgår ju från Bibeln. Och det är kyrkan även. Och säger man att en del av Bibeln är en myt, då är det så att man tror inte på hela kristendomen, utan man väljer, man plockar det man tror på. Och då måste man fråga sig själv, hur troende är jag? Hur pass kristen är jag? Är jag kristen? Tror jag verkligen på det här? Eller alltså, är det så att jag tvivlar på min tro? Jag tvivlar på grunden av min tro. Det är Bibeln, det är alltså Guds ord. Men är det så att, för jag har för mig att det finns bara en oförlåtlig synd, och det är att man förnekar Gud. Det borde väl betyda att den här, om man anser den som synd, homosexualitet, borde vara enkel att förlåta, om man ser till religion då. Det som Bibeln säger är att den enda synden som inte går att förlåta, det är om man hädar mot den helige anden. Det är sant. Men samtidigt, om en homosexuell säger så här, okej, jag är homosexuell, jag är attraherad av killar eller en tjej som är attraherad av andra tjejer, men jag tror på att det är fel och jag vill inte vara homosexuell. Då den här människan går enligt Bibelns riktlinjer, alltså enligt kristendomen. Men om en sexuell säger så här, nej men jag är homosexuell, jag väljer att leva ett liv som en homosexuell. Då är det så att enligt vår tro så lever man i synden och man rättfärdigar synden. Men är det så att man inte tror på det och man vill inte leva som en homosexuell, då lever man inte i synden. För man vill inte ha med just den homosexuella läggningen att göra, utan man väljer att, nej men även om jag känner en attraktion för killar, jag väljer att gå efter min tro istället, och jag hellre lever ett celibat liv än att synda mot min Gud. Kara, kommentar? Ja, absolut. Ja, man har skrivit om Bibeln så många gånger förr. Och då kanske det är dags att nu på 2000-talet göra ett till försök och förändra den till det bättre. För vad man sitter här nu och gör är faktiskt att peka finger och att döma. Att säga att du syndar och du gör fel. Och det är precis vad Jesus och egentligen Bibeln också är emot. Man säger att döm inte. Och för det, om du verkligen tror på Gud, då är det faktiskt någonting som Gud får sköta. Så enkelt är det. Jag tycker man sitter här och dömer och pekar finger och du är syndare och du är inte Ja, det sägs ju att det är bara Gud som kan döma. Det är ju liksom en allmänt vedertagen åsikt, eller om man säger så. Men hur är det med, jag menar, vad man än tror på, så är vi ju bevisligen två olika kön. Och kan inte anledningen till att vi är två olika kön primärt vara att, ja, helt enkelt vi ska ta någon av motsatt kön? Hur ser ni på det, tjejer? Absolut kan det ju vara så. Men vi lever i ett samhälle idag där 20 år tillbaka är det inte längre definierat som en sjukdom. Det är inte fel, det är inte en synd. Om man tänker på
idag lever vi inte så på det sättet. Om vi lägger kristendom och allt det här åt sidan. Hur ser vi på människor idag? Värnar vi om mänskliga rättigheter? Ska inte alla ha rätt att älska den vill älska och leva med den vill vara med, även om det är av samma kön? Mm. Men varför är vi i så fall två kön? Det är väldigt enkelt. Evolutionen. Man ska, för att kunna föröka oss. Samtidigt så kan man inte, jag tycker inte det är ett argument i sig, eftersom om man ser till naturen så är det väldigt, väldigt, väldigt vanligt. Det är väldigt naturligt. Homosexualitet förekommer i naturen. Väldigt enkelt. 1500 arter tror jag man kom fram till lever i någon form av, har homosexuella ageranden eller så. Josef, naturligt? Jag anser inte att det är naturligt, även om en kille känner attraktion till en annan kille. Och jag står inte här och dömer en människa. Jag säger inte, ja, men vet du vad, du är en syndare, du kommer hamna i helvete. Det är inte min uppgift, som vi alla säger, det är Guds uppgift. Men samtidigt som jag är kristen, jag har en uppgift att förmedla en människa. Okej, vet du vad, det här är en synd. Ja, homosexualitet är en synd, det var min tro säger och jag utgår från min tro. Men jag dömer inte, jag är en förmedlare kan man säga. Utan jag kommer fortfarande att älska den här personen och vara vän med den här personen om det är en vän till mig. Och fortfarande respektera den här personen så som alla andra. Men jag dömer inte, jag förmedlar bara. Och sen är det så att man måste ju tänka, du kan bara få barn när en man och en kvinna går ihop. Och det finns inget som är mer naturligt än det. Jag menar, hur ska alltså en man, två män eller två kvinnor som går ihop, hur ska de få barn? Det går inte riktigt alltså, enligt naturen om man säger så. Men hur tycker du att vårt folk ser på det här med homosexualitet? Tyvärr så är det tabu bland vårt folk. Alltså, de ser väl, de dömer ju människan istället för att se på själva synden, på homosexualiteten alltså. Det vi måste göra inom vårt folk är att vi måste kunna ta hand om de som är homosexuella. De som kommer söka hjälp. Att vi ska kunna prata med dem som vanligt. Kunna respektera dem som människor. Men samtidigt vi måste vara tydliga med vart synden står någonstans. Vad som är rätt och vad som är fel. Man kan inte rättfärdiga en synd. Tycker du att det är fel då att några assyriska tjejer, kanske inte i egenskap av att vara liksom i något förbunds- eller organisationsnamn, gick på Pride-festivalen med en assyrisk flagga? Och liksom. Är det fel skulle du säga? Jag tycker det är fel. Det är på grund av att man uppmuntrar homosexualitet. Man rättfärdigar homosexualitet. Man säger att det är rätt. Homosexualitet är inte en synd utan det är naturligt. Det är rätt. Det kommer från Gud. Men så är inte fallet om vi följer vår tro. Så det är fel. Nu får du faktiskt släppa in oss här. Ni får gärna hoppa in här. Okej, okay, det är bra att veta det. För att jag har velat, för det första så jag vill börja med att säga att jag tror verkligen på människans okränkta värde och oavsett läggning eller kön. Sexuella läggning framför allt. Och när du pratar om att hjälpa den personen, du pratar nästan som att den personen är sjuk och behöver hjälp. För det säger du att den personen söker hjälp. Jag tycker det är ett väldigt befängt sätt att se på det nu 2015. Att som om det vore något fel på de här människorna. Jag har verkligen svårt för ditt sätt att uttrycka dig när det gäller så. För homosexualitet är inte en sjukdom. Och jag... Men Josef, om jag får ställa det är väldigt upprörande att höra dig prata om homosexualitet på det sättet. Som att det vore en sjukdom som man ska bota. Vill du svara eller får jag ställa en fråga? Jag kan svara på det. Ja. Du har ju din åsikt och jag har min åsikt. Men fortfarande, jag sa så här. De som är homosexuella och vill söka hjälp, de är välkomna till kyrkan. De kanske tycker att det är en sjukdom. De kanske tycker att det är en synd. De kanske inte vill vara homosexuella. Men då är det okej för dem att söka hjälp. Sen är det ju, alltså man är ju fri. Vill man söka hjälp så ska kyrkan vara tillgänglig. Och vi ska hjälpa varandra. Vill man inte så är det ju, alltså det är upp till den personen. Då är min fråga till dig.
Hur tror du att de assyriska ungdomar som idag, homosexuella assyrier som idag sitter och tittar på det här programmet, hur tror du att de känner när de hör dig att prata om deras sätt och det de är på det här sättet som du gör? De som känner att de är homosexuella och inte vill vara homosexuella, de kanske tänker att det är bra att det finns folk som vill hjälpa oss, att kyrkan är tillgänglig för oss. Att vi inte behöver skämmas att gå till kyrkan. Att vi kan få höra Guds ord trots att vi känner på det sättet. Sen finns det andra som kanske känner så som du känner. Men jag kan inte alltid tänka på vad folk känner. Jag måste säga det som jag tycker är sant och det som jag står för. Så du tycker att det är en sjukdom och du sitter här och säger att det finns kanske de som tycker så om sig själva, att de är sjuka och att de behöver botas och de därför ska vända sig till kyrkan. Ja, jag tror att det är en synd. Men det känns som att du säger lite olika saker hela tiden. Per automatik uppfattar jag det som att du stämplar den här gruppen som syndare. Och det du säger att det är ett val man gör, det går inte riktigt in. Jag kan inte riktigt förstå hur du menar. För homosexualitet är inte någonting man väljer att vara, det är någonting man föds till. Och jag vet att många, speciellt från vårat folk som lever i en sån kultur där det inte är okej. Jag tror inte någon av dem skulle välja att vara homosexuell om de fick välja det. Jag känner folk som, icke-assyrier i det här fallet, som är anslutna till kyrkan och de är accepterade där. Men de vet att det är en förtryckad grupp. Men Josef, jag får lite känslan av att du pratar lite som att du är en företrädare för homosexuella. Jag menar, har du själv någon erfarenhet av, har du vänner som är det eller? Det är inte att jag har vänner som är det, men jag har hört att det finns folk som är homosexuella som tjänar i kyrkan. Men det är så att de rättfärdigar inte, de säger inte att vi vill inte vara homosexuella, vi vill inte utöva den här sexuella läggningen. Då går de ju enligt Guds ord. Men jag tycker att det är fel om man rättfärdigar. Så för att bli accepterade och måste de alltså ta avstånd från sin sexuella läggning? Acceptera i kyrkan? Eller vad menar du? Alltså som en som kommer och sköter om kyrkan eller som är som präst och diakon eller någon som bara deltar i gudstjänster? Allt det. Alltså enligt vår tro, man som präst och diakon, man får inte rättfärdiga homosexualitet. Det är som att man rättfärdigar annan synd. Förstår du? Ja, och det får man inte göra. Och det är det som är kyrkans regler. Jag tycker hela den här diskussionen har blivit lite av en så här religiös, väldigt präglat av själva tron, när kanske inte alla som sitter här är troende. Och vi har då olika... Är du troende, Karin? Jag skulle nog inte påstå att jag är särskilt troende eller troende och verkligen inte, om jag ska jämföra mig med till exempel Josef här. Och jag hade hoppats på en diskussion kring med normer och samhället och homosexualitet generellt. Inte bara just när det är kristendomen faktiskt. Om vi ska titta på till exempel just hur grekerna levde. Och när normen var att det gick att det var okej att vara, ja absolut, att normen var tillät homosexualitet, då var det inget fel med det, och då var det till exempel många som levde ut sin homosexualitet. Så att för mig, så som jag ser på det, om man tittar till utvecklingen, det handlar mer om samhällsutvecklingen och vad normerna är just i det samhället. Men om vi säger så här då, Josef, vårt folk är bland de mest hängivna kristna. Jag tror inte något annat folk har dött så mycket i kristendomens namn som vi har. Tror du att när vi nere i vårt hemland att homosexualitet förekom även där, eller är det någon slags samhällssocial konstruktion som vi har anammat, eller vad man ska säga, i de västerländska samhällena? Nej, alltså jag tror ju det, att det har ju homosexuella inom alla folkgrupper och så vidare, religioner. Så jag tror att det förekom i våra hemländer också, men i och med att det var tabu. Folk vågar inte komma ut med det. De vågar inte prata om det. Men är det inte bra då att det kommer ut? Det är bra, det är det som jag tänkte säga nu. Man måste kunna prata om det, man måste kunna komma ut med det. För att som jag sa innan, om det är folk som inte accepterar att de, kanske som du sa innan, de vill inte vara homosexuella. Då ska de ha rätt till att få hjälp, att få stöd. De ska kunna prata med kyrkan, med människor, familj och så vidare.
Så det är ju bra att man kan prata om det. Det är bra att det inte är tabu. Det är bra att man kan visa kärlek till människor, till dessa människor. Så det är ju fel att man inte kan prata om det inom vårt... Fast du missförstår mig lite där. Ja, min uppfattning är att de som inte väljer att vara det är för att de inte blir accepterade och de utsätts för brott. Mm. Av sina föräldrar, sina släktingar, alla typer av brott och inte blir accepterade för det som de är. När de är så mycket mer än vad sin sexuella läggning. Det är fel. För att du ska acceptera alla människor. Men det är okej att bli kallad för syndare. Men det är inte att jag säger till exempel att du är syndare. Jag kan inte säga så. Men jag kan säga till exempel till den personen. Alltså det här är en synd. Sen behöver jag inte säga till någon att du är syndare. Sen får du välja vad du vill göra. Jag kan inte tvinga dig. Men om han gör en synd, blir han inte syndare då? Han blir ju det. Men grejen om han, det beror på om han fortsätter med det. Eller om han säger nej, men vet du, det här är fel. Alltså jag kan inte göra det här. Och då, det är ju där som vår tro säger, där finns det förlåtelse. En slags ånger. Ja, precis. Men är det så att man fortsätter med det, då är det en annan sak. Då har man själv valt att okej, jag ska leva det här livet. Jag går emot Gud. Så det är ju det handlar om. Men Josef, du tror ju på skapelseteorin. Absolut. Betyder alltså att det är biologiskt fel att en man och en man eller en kvinna och en kvinna är med varandra. Men hur skulle du säga... Varför är det emotionellt möjligt, om nu Gud har skapat den här människan, som vi alla är, vi är ju människor liksom. Hur är det emotionellt möjligt för en kille att känna för en annan kille eller en tjej för en annan tjej? Det finns många faktorer. Det har ju varit lite studier där att till exempel killar där deras pappa inte har funnits där för dem. De har inte känt sig älskade. Så det kanske har varit någon som har kommit och älskat dem. Och visat kärlek för dem. Och då har de haft känslor för den här personen. Men man kan inte alltid basera kärlek på känslor. Det är fel. För att känslor bedrar oss. Hjärtat bedrar oss. Kärlek baseras alltså, på mer än bara känslor. Det är ett beslut. Sen alltså, om man kommer överens. Om man connectar. Personkemi. Samma visioner. Allt det här. Så man kan inte alltid basera saker och ting på känslor. Det är fel. Kara, du får gärna... Om du hade någonting, Ilona? Ja, absolut. Man kan inte basera allt på känslor. Men man gifter sig, som du, om jag utgår ifrån ditt sätt att se på saken. Du gifter dig med en kvinna också av känslomässiga skäl. För du har känslor för kvinnan. Absolut. Ja. Men inte bara enbart av att jag har känslor. Ja, men det finns ju där, känslorna. Varför... Då känner jag inte att, riktigt att du har besvarat frågan. Att, hur förklarar du då att en man då får känslor för en man eller en kvinna får känslor för en kvinna? För det är fortfarande känslor. Mm. Alltså det kan vara av olika faktorer. Det som jag sa att det har varit studier till exempel om att många killar där deras pappa inte har funnits där för dem sedan de var små. Och de har känt att de behöver manlig kärlek eller en faderfigur. Och det har ju utvecklat därifrån till att man har kanske... Fast det är ju så många fått idag... Fått känslor för killar. Det är ju så många idag som lever med homosexualitet. Och jag tror knappast att de här teorierna är applicerbara på varenda en. Det låter bara liksom... Jag vet inte varifrån du har fått din forskning ifrån. Det är en social konstruktion. Ja, jag har inte sagt att det är varenda en, men det har, alltså, det har ju de varit... Har det finns pappa. Studier på att det har varit så. Så du menar på att det är en social konstruktion och inget man föds med, alltså? Det är också, man kan också födas med det, absolut. Det är också, de som har en pappa som är där, vad skulle, om du nämner några fler faktorer, vad är det som gör att de känner för en av samma kön? Det är svårt att säga, det är väldigt svårt att säga just när det gäller det där. Det går att komma med teorier och så vidare, men sen finns det ju så här att jag kan komma med en, vad säger man, en religiös fråga, men då måste man ju kunna förstå vad det innebär. Det är att vi brukar säga att Gud har skapat den här människan så. Men det är inte alltid så att Gud har skapat en människa så. För att vi vet att om vi läser Bibeln utgår från vår tro. Att det finns en ondska i djävulen som där Bibeln säger att den är, djävulen är den här världens Gud. Så det innebär att när folk föds handikappade till exempel och så vidare. Det kan inte vara från Gud. Gud skulle inte göra så att ett barn föds handikappad.
då baserar vi på att det är från djävulen. Det blir som att djävulen har skapat homosexualitet i så fall. Alltså att man har lagt i den här, vi brukar ju säga det synd som vi sa nu. Så det är utifrån den kristna förklaringen. Nu känns det verkligen som att man plockar typ att det som är bra det är Gud, det som är dåligt det är djävulen. Det är den här uppdelningen man gör och det är därför man inte ska grunda sådana diskussioner på religion. Eftersom religion är en tro, det är något man tror, det går inte att vetenskapligt bevisa och inte sakligt, man kan inte sakligt diskutera ämnen som, med religiös grund. Och man märker ju just när det här exemplet du gav hur fel det blir. Vi har helt olika utgångspunkter. Liksom. Jag som kanske då i jämförelse med dig som inte är troende. Det här är inte en debatt då du kan ta med mig för vi har då olika utgångspunkter och jag kan inte köpa det du säger för att jag tror på vetenskap och det som är sakligt och det som går att bevisa och det här blir väldigt för mig väldigt flummigt där man säger allt som är ont skyller man på djävulen, allt som är gott på Gud men man kan inte bevisa någonting. Jag undrar lite vad är det för teorier du pratar om när det finns forskning som har framfört konkret fakta om att det är ingen sjukdom, det är någonting man föds med, alla föds till det. De som är homosexuella vet redan sen, de kanske inte vet det mentalt, kanske förtrycker i början, men de vet att jag är kille, men jag tänder inte riktigt på tjejer, jag tänder på män. Vad är det för teorier du pratar om? Alla föds inte med det, man ser ju att vissa till exempel... Nej, det är klart alla inte föds med det, men homosexuella föds ju till att bli homosexuella. Det är ju biologiskt betingat att det är så. Ja, vissa gör ju det, men jag säger inte alla. Förstår, det finns ju olika faktorer till det. Det är det som jag menar. Och det är klart att man kan utgå från, så som du utgår från vetenskap till exempel. Jag utgår ju från min tro. Och det här med att man inte har kunnat bevisa en tro, det är ju fel. Det blir en annan debatt. Det blir ju, det går inte att föra en diskussion eller en debatt här när vi har helt olika utgångspunkter. Det är det jag försöker säga. Men om jag får ställa en fråga då till tjejerna då. Hur skulle det vara om vi tar en väldigt extremt scenario. Hur skulle det vara om alla i hela världen gillade någon av samma kön? Hade människorasen dött ut? Nej, för så utvecklingen ser ut sådär så finns det befruktning på annan väg än den sexuella. På samma sätt som homosexuella får barn idag. De lånar ett ägg och befruktar det. Men hur var det förut? Förr i tiden kunde man ju inte... Hade man inte den här tekniken? Nej, det är vilken tur att vi lever i 2000-talet nu. Så då? Hade det varit så att, att män kunde, alltså att man inte, att det inte fanns några heterosexuella utan bara homosexuella, då hade vi inte kunnat. Alltså jag tycker det här är ett dumt scenario med all respekt för att det är inget som är, det är inte tänkbart, det är inget som kommer hända. Det drog det väldigt långt för det är väldigt att försöka extremt. Förstå liksom själva problematiken med att... Men det är ju inte ett problem eftersom det är en minoritet vi talar om. Mm. De utgör inte ett hot på något sätt mot någon. Och de är bara en minoritet som bara vill kunna bli älskade och älska den de vill. Och bara inte bli utsättas för saker. Men vi är här för att debattera för och... Alltså, du är ju för homosexualitet och jag är emot. Så vi har ju olika åsikter och punkter. Mm. Så det är ju det som debatten handlar om egentligen. Ja, absolut. Oavsett om det är från religiöst eller från... Absolut, men jag står fast vid att det är en minoritet. De kan omöjligt utgöra ett hot mot någon. Och speciellt inte mot vår existens på den här jorden. Jag tror problemet är snarare tvärtom. Faktiskt. Men utgör de ett hot mot vår tro, skulle du säga? Nej. För att de är en utsatt, det är en förtryckt minoritet. Precis som assyrier är en minoritet som kämpar för att få leva i fred och få ha sina rättigheter. Så är det precis samma sak med homosexuella i världen. Det är en utsatt, förtryckt, förföljd minoritet. Man ska inte förtrycka någon och man ska inte förfölja någon. Men samtidigt så, jag kan inte säga att, jag har en tro. Och det är kristendomen och min tro säger så. Och jag tror på det. Och för mig har det blivit bevisat. Så jag kan inte gå ut från mina riktlinjer och säga nej men det här är inte det här är inte sant. Jag tror inte på det som min tro säger. Så det är ju det jag utgår Fast ifrån. På
Jag tänker, du säger att du inte vill förtrycka någon, du säger att du inte vill peka finger och kalla folk för syndare, men jag vet att om jag var homosexuell och satt här idag så skulle jag känna mig förtryckt av varenda ord du säger. Och absolut har vi alla rätt till, alltså vi alla har olika åsikter, det är helt fantastiskt att det är så. Men att ha en åsikt, att vara emot en annan människa på grund av den sexuella läggning är ju diskriminerande rakt igenom. Men jag sa inte man att jag var emot den homosexuella. Jag sa att jag var emot den homosexuella läggningen. Så, fast per automatik så är du ju emot människorna också då. För det finns ju människor fast med. Fast inte riktigt, jag håller inte med dig. Du är emot homosexualitet som sådan. Som sådan, ja precis. Som en akt. För att jag kan ha en vän som är homosexuell. Och vi kan vara vänner och umgås med varandra. Men jag behöver inte hålla med honom. Då innebär det inte att jag förtrycker han, utan jag håller inte med honom. Jag tycker att han har fel. Han kan tycka att jag har fel, men vi kan fortfarande vara vänner och umgås med varandra och ha respekt för varandra. Fast det är inte som att vi pratar om två helt olika fotbollslag. Om jag håller på Barca, du håller på Real Madrid. Alltså, det här är två helt olika människor som ska kunna samexistera med varandra. Men allt handlar om alltså hur man bemöter varandra. Förstår du vad jag menar? Man behöver inte förtrycka varandra. Jag skulle säga att det här är hyckleri på hög nivå när man menar på att man kan vara vän med någon. Att man ska älska den personen men samtidigt mena på att den personen är sjuk och har en sjukdom och att det är en synd och att man måste bota den personen. Varför skulle en sån person vilja bli din vän när du tilldelar den sådana egenskaper där du inte ens accepterar den personen för den den är? Alltså det är inte att på något sätt att jag inte accepterar honom. Jag säger bara att det är fel. Men sen jag accepterar honom som vän, jag umgås med honom. Jag visar kärlek så det är inget fel. Jag tycker inte att det är något fel med skulle det. Skulle du säga att det är en sjukdom? Homosexualitet? Jag skulle säga att det är en synd. Sen om det definieras som en sjukdom eller inte, jag vet inte. Men, ja. Josef, om vi hänvisar till Bibeln igen då, blir det inte lite motsägelsefullt när man å ena sidan talar om att inkludera alla och i nästa sekund, mer eller mindre som tjejerna påstår, då, pekar finger och säger att det där är inte okej? Okay. Hur ska de personerna känna sig inkluderade? Vi kan säga så här att det kanske blir lite extremt och folk kanske tar illa vid, men jag måste kunna säga det som jag tycker. Vi kan ha en mytoman till exempel. Att ljuga, det är en synd, eller hur? Jag kan ha en vän som ljuger. Jag kan vara vän med den här personen. Men jag kan samtidigt säga till honom, det är inte bra att du ljuger, för att det är en synd. Du är emot fenomenet och precis, inte personen. Precis, men jag kan fortfarande vara vän med honom och umgås med honom och hjälpa honom om han behöver hjälp. Så det är ju, ja. Hur ska du hjälpa en homosexuell person? Om en homosexuell person kommer och behöver hjälp. Mm. Jag finns där, jag kommer stötta honom. Hänvisa han till kyrkan. I kyrkan vi kommer hjälpa honom på bästa möjliga sättet. Så, ja. Just den här frågan, den är ganska svår. För att det är inte så enkelt att kunna hjälpa en homosexuell. Även om en homosexuell behöver hjälp. Jag som tror på, alltså, på Gud, jag vet att det finns mirakel. Alltså Gud kan utföra mirakel. Om man tror på Gud, man söker sig till Gud. Jag menar, Gud han älskar oss. Jesus är ju kärlek, han älskar oss allihopa. Så jag vet att Gud utför mirakel om man söker sig till Gud. Och det är ju alltså, det är min uppfattning. Och det är svaret som jag kan ge dig. En fråga till var och en av er. Samma fråga då. Hur, Ilona, om vi börjar med dig. Om du har någon närstående, exempelvis din son, om vi tar det så långt, som kommer att säga att han är homosexuell, hur skulle du agera eller reagera? Jag skulle inte reagera på något annat sätt. Jag skulle älska min son, för skulle det är mitt barn. Skulle du som assyrier skämmas över liksom vad folk kommer tänka? För du är ändå uppvuxen Nej, i en assyrisk kultur. Nej, för jag vet att jag kommer uppfostra min son till att han ska få vara den han vill vara. Och att han ska stå upp för den han är. Och jag tycker inte att det är en synd att man är homosexuell. Och då bryr jag mig inte om vad äldre säger eller vad folk som är mer insatta i religionen skulle säga. Och jag tror att han skulle känna sig bekväm med det. Om man vet att hans föräldrar har hans rygg så skulle det hålla en bit i alla fall. Kara? Ja, jag håller med Ilona. Det är självklart. Jag skulle lära honom att vara en stolt både svensk assyrier och homosexuell. Nej, jag skulle älska om det är min son då.
som min egen son. Jag skulle aldrig kunna sparka ut eller exkludera min son ur familjen. Det finns ingen chans. Men samtidigt, jag skulle berätta för honom vad som är rätt och vad som är fel. Och jag skulle verkligen försöka hjälpa honom på allra bästa sättet som jag kan. Men det är fortfarande min son, jag skulle älska honom och jag skulle göra allt för mitt barn. Så länge han förtrycker sina känslor och förtrycker det som du kallar för fel. Alltså jag är sån som, jag bryr mig inte om vad folk tycker om mig. Jag säger sanningen, jag säger så som det är, jag säger det som jag tycker. Och jag skulle hellre uppmana honom att leva ett celibat liv än att leva ett homosexuellt liv. Okej, men det finns ju om vi tänker väldigt långt fram, det finns en anledning varför du har en son. Mm. För att du har glädts av den lyckan att få älska en annan människa och få ett barn tillsammans med den här människan som du älskar, men du förtrycker ditt eget barn den här lyckan. Jag ser inte det som att jag förtrycker, utan jag ser att han tycker att det är en uppoffring. Okej? Okay? Att han inte får älska en annan kille och vara tillsammans med en annan kille. Men egentligen, jag tycker inte det är en uppoffring. Jag tycker alltså det är någonting som han avstår ifrån som kommer gynna honom sen. Du tar honom på något sätt på den rätta vägen. Precis, exakt. Och det är att leva ensam och förtrycka sina känslor och inte älska någon annan människa. Det är att hellre leva celibat än att leva som du kallar det för celibat. Jag säger att man är förtryckt. Man får inte älska den man vill älska. Det är din åsikt. Jag känner inte att det är så. Jag känner att jag hjälper min son att gå den här rättfärdiga vägen istället för att ta en väg som jag, enligt min tro, säger är en fel väg. Men om din son, om vi säger att du får en son då som är homosexuell och sen säger men pappa, jag vill inte. Jag vill leva med en man. Jag träffade en man som jag älskar och jag vill gifta mig med honom. Ja. Vad skulle du säga då? Jag skulle fortfarande säga att det är fel. Jag skulle älska min son och acceptera honom som han är. Men jag skulle fortfarande försöka övertyga honom, prata med honom, säga att det är fel. Men jag kan inte tvinga honom till någonting. Tycker ni att det här är en fråga som borde diskuteras mer, alltså bland vårt folk i hemmen? Borde det tas upp mer? Är det någonting som vi kunde ha? Jag tycker att just det här ämnet borde diskuteras mer i våra hem. Att man pratar med sina barn. Att man är öppen så att barnen kan gå till sina föräldrar vad det än gäller. Inte bara homosexualitet, när det gäller sex allmänt och allt annat. Så man ska ha öppna diskussioner hemma om allt möjligt och ingenting ska vara tabu. Det är vad jag tycker. Ni håller med. Är det något som någon av er vill tillägga? Ni känns ganska sammanbitna alla tre egentligen. Är det någonting ni vill tillägga? Ja, jag vill gärna tillägga någonting. Jag tror att många av oss här faktiskt har jobbat med eller varit aktiva när det gäller assyrier i hemlandet. Man har kämpat för assyriernas rättigheter. Man har menat på att assyrier är inte bara som ursprungsbefolkning men också som minoritet har varit förföljd, förtryckt och allt det där. Och då förstår jag, då för mig går det inte ihop då att som minoritet vill jag ha ens egna rättigheter och kräva dem men förvägra en annan minoritet som är precis i samma sits som man själv är den över. Men att man förvägrar dem samma sak som man själv eftersträvar. Det är för mig oförståeligt och hyckleri. Alla har sina rättigheter. Den homosexuella har sina rätter att han kan utöva homosexualitet. Men egentligen, det är inte rätt av en homosexuell människa att komma och säga ja, men vet du, jag vill ändra den här grejen i kyrkan så att det är okej med homosexualitet i kyrkan. Att man ändrar den kristna riktningen. Och det där är fel. Varför vill man göra det? Om jag vill tro på någonting, vem har rätt att komma och ändra på min tro? Jag kan säga till dig, ja men det är fel. Det är inte bra att du tror på det här. Men sen är det upp till dig att acceptera det eller inte. Men du har fortfarande din rättighet. Så det är ingen som hindrar någons rättighet här. Det är bara, som sagt, jag dömer inte. Utan jag förmedlar enbart. Men självklart med kärlek. Med respekt. Och allt det goda.
Alltså det är ju så ortodoxa tron är inriktad. Man får, den är konstruerad på det sättet att man inte får förändra den. Så är det ju. Egentligen hela kristenheten, hela kristendomen är det så att om du går till ortodoxa, katolska, protestantiska, evangelistiska kyrkor, det är så att man anser att homosexualitet är en synd och det ska inte praktiseras i vår tro och i våra kyrkor. Men om vi bortser från religionen nu och pratar i jag-form, du och jag och många andra. Jag vet att på min arbetsplats så skulle jag nog inte få vara kvar under en så mycket längre tid om jag sa att homosexualitet är en synd och att jag inte skulle acceptera dem. Jag förstår. Om man står för någonting och man tror på det, då ska man stå fast vid det oavsett. Så länge det inte skadar andra människor. Alltså. Fast det är just det gör. Men... Jag tänker på folk som... Men skadar... Jag kan inte, som sagt, jag sa att en homosexuell människa har sin rättighet. Jag går inte och tvingar honom. Men fast du förnekar ju dem deras rättigheter när du säger sådär. Nej, jag förnekar inte dem deras rättigheter. Jag säger bara att det är fel. Sen har han rätt att göra fel. Det är inte... Jag kan inte tvinga honom. Jag kan inte dra i honom. Förstår du vad jag menar? Assyrier i Mellanöstern blir... kurdifierade, arabiserade, de får inte vara sig själva, de blir inte accepterade som i vissa fall kristna, men framförallt de blir de inte accepterade som assyrier. Och i det här fallet blir den här minoriteten inte accepterad för dem de är och de blir inte accepterade för att vara homosexuella. Och när du säger att homosexuella har sina rättigheter, det stämmer verkligen inte. Som vi såg världen över förföljs och förtrycks och mördas de. Ditt påstående är helt... Du kanske inte hörde när jag sa att det är fel att förfölja och förtrycka någon. Ja, men du sa att de har sina rättigheter. De har verkligen inte sina rättigheter. Men här i Sverige har de sina rättigheter att utöva homosexualitet. De har ju det. Men samtidigt, jag behöver inte anse att det är rätt. Men jag kan inte tvinga honom från att inte utöva sin homosexualitet. Jag kan förmedla det för honom, vara bra mot honom, kärleksfull. Och så vidare. Men han behöver inte lyssna på mig. Det är hans val. Det var samma sak med Jesus när han vandrade på jorden. Alla lyssnade inte på honom. Men han tvingade aldrig någon. Han var kärleksfull, han förmedlade ordet. Och han till och med gick till syndare. För att de ska få höra Guds ord. Att han är vägen, livet och sanningen. Och det finns ingen annan väg till Gud endast genom Jesus. Men han tvingade aldrig någon. Han gick så långt att han älskade människan så mycket så att han dog för människan. Så att den ska bli räddad. Men han tvingade aldrig någon. Och det är samma sak här. Jag tvingar inte någon. Utan jag förmedlar ordet. Det som jag har fått höra. Som har förmedlats för mig. Som jag tror på. Genom Jesus Kristus. Det förmedlar jag för människor. Det ord du förmedlar kan göra att vissa ungdomar. Faktiskt som redan mår otroligt dåligt psykiskt. Faktiskt tar livet av sig. För faktum är att homosexuella idag lever med en enorm... de mår otroligt dåligt, de mår psykiskt dåligt av de här anledningarna. Att ens nära stående inte accepterar en, att behöva höra att man har en sjukdom, att behöva höra att det man är i princip är en synd. Det gör att de mår så otroligt dåligt redan nu. Och jag tror att det ordet som du försöker förmedla kan faktiskt få människor att ta livet av sig. Det finns många människor, när de förmedlar ordet, de förmedlar det på ett väldigt hårt och... Alltså strängt sett där det saknar kärlek i det. Men om du pratar med en människa och förmedlar ordet på ett kärleksfullt sätt och du vill hjälpa den här människan, du verkligen visar, jag vill hjälpa dig, jag vill inte dig något illa, jag bryr mig jättemycket om dig, så mycket så att jag finns här tillgänglig för dig när du vill. På vilket sätt skulle den här personen vill jag ta livet av sig när den ser att du har en kärleksfull människa här, den vill hjälpa dig. Ja, genom att den personen tror att den person som försöker hjälpa mig då, skulle det vara, tror att jag har en sjukdom, tror att jag inte är normal, att jag är sjuk och jag måste botas. Hur mycket älskar du mig då om du försöker hjälpa mig? Så mycket alltså, att jag finns där för den här personen när den än behöver mig. Jag tror inte det är så mycket till hjälp. Jag tror det är snarare tvärtom. Det är inte kärlek man visar, utan man visar att man inte accepterar den andra. Det är inte att man inte accepterar den andra. Du, vad heter det? Jag tror du har uppfattat saker och ting fel. Nej, jag har inte uppfattat någonting fel. Jag tror bara att vi tycker väldigt olika. Alltså att man, som jag sa innan, att den här sexuella längningen som den här personen utövar,
att det är fel. Men samtidigt, du kan visa kärlek till den här personen. Ja, jag säger, du får inte vara dig själv. Du får inte vara dig själv. Så länge du inte är dig själv så kommer jag hjälpa dig. Jag kommer hjälpa dig så att du blir någon annan. Hur accepterar man då den andra personen? Om inte den här personen vill bli hjälpt, då kan inte jag hjälpa den här personen. Då hjälper jag inte den här personen. Men samtidigt, jag kommer fortfarande ha respekt för den här personen. Jag kommer fortfarande älska den här personen. Och jag kommer fortfarande vara vän med den här personen. Absolut. Och det kommer inte vara någon skillnad mellan han och en heterosexuell människa. Jag kommer fortfarande respektera och acceptera dem lika mycket. Jag känner att du förmedlar det på ett kärleksfullt sätt. Och du säger det på ett fint sätt. Du skriker inte. Du är inte våldsam mot den här personen när du säger att det är så här Bibeln säger. Mm. Men människan uppfattar ju det som att absolut, om han älskar mig så som jag är, så länge jag stannar i en garderob. Men varför ska jag stanna i en garderob resten av mitt liv? Då vill jag ju hellre dö. Nej, jag har sagt det. Även om han inte stannar i sitt garderob, jag älskar honom fortfarande. För att det är det som har förmedlats för mig. Älska din nästa så som du älskar dig själv. Men jag säger till honom, jag tycker inte, enligt min tro, att det är rätt. Förstår du? Sen kan han utöva sin sexuella läggning. Det är mellan han och Gud. Men jag förmedlar ordet för honom. Sen får han göra vad han vill. Det är det som jag på något sätt tvingar inte honom till någonting. Jag är bara en förmedlare. Sen är det upp till Gud att döma honom. Så det är fast det som det handlar om. Fast det känns som att du alltså, går runt det där lite. Att du skyddar dig själv bakom din religion lite när du säger sådär. För det spelar ingen roll hur mycket du hänvisar till Bibeln och hur mycket du hänvisar till Gud och allt det här. Så är det fortfarande diskriminerande det du säger mot en annan människa. Om jag tror på någonting och jag tror starkt på det och det vad det säger och jag är övertygad om att det är rätt. För den här personens bästa, jag kan inte ljuga för den här personen. Men som jag säger, som jag sa innan, samtidigt så förmedlar jag det på ett fint sätt. Men jag kan inte göra alla människor nöjda. Det kommer alltid vara någon som inte tycker om mig. Så jag får leva med det. Men så länge jag står för det jag tror är sant, så som du står för att hjälpa assyrier, jag står för min tro. Det är det som räknas för mig. Och jag gör det på ett kärleksfullt sätt. Och jag vill inte skada någon. Det är det som är syftet med det hela. Ja. Men tror du inte att du ändå gör det? Folk tar alltid illa vid. När de inte vill höra det som de vill höra. Men som sagt, jag kan inte tillfredsställa allihopa. Jag måste säga det som är sant och det som är rätt. Det som jag tror är sant och rätt. Jag kan inte vara politiskt korrekt och ljuga om saker och ting som jag inte tror på. Då kommer jag må dåligt. Då kommer jag kanske vilja ta självmord till exempel. Jag tror vi kan sätta punkt där. Josef, du använder liksom religionen som ditt vapen, om man säger så. Som en grund att stå på för din åsikt. Och tjejerna håller inte riktigt med. Jag menar att du använder den som en slags sköld. Snarare än svärd, om man säger så. Men vi får ändå tacka dig för att du kom hit. För att du ens hörde av dig. Tack så mycket. Josef var anledningen till att ens blev en uppföljare idag. Han kontaktade oss och ville helt enkelt replikera på det tidigare avsnittet. Som vi gjorde om assyrier och homosexualitet. Vi tackar också tjejerna, Kara, Ilona, för att ni kom hit. Till nästa gång så blir det på riktigt den här gången en debatt om kulturkrock och huruvida vi borde integreras och inte assimileras in i det svenska samhället som assyrier. Ni är jättevälkomna att delta i antingen det programmet eller ett annat program. Ni får gärna komma med förslag på ämnen eller personer ni känner eller helt enkelt rekommendera er själva. Till det säger vi tack för att ni tittade, på återseende och på återhörande.